Ja, hej Örjan. Nu har vi haft ett förvaltningsledningsmöte igen. Och du har väl lite grann att berätta om. Ja, det har jag. Idag så har vi ägnat mycket tid till att diskutera. Diskutera det emellan, där jag har gett lite information om vad som har kommit. Vad som sker i kommunen. Så har vi diskuterat en del lite viktiga strategiska punkter idag. Utav min information idag så har jag berättat av hjälp av Jorma självklart om vårt bokslut för 2017, som vi anser har varit en av de bättre boksluten. Och då är det ju inte bara det att vi har gjort det bra ekonomiskt. Vi har hållit vår ekonomiska budget, och det är väl så viktigt som att sitta igen med pengar. För våran del så är det väldigt viktigt att vi faktiskt får ut produktion och att vi får gjort det underhållet vi ska göra. Och det gör vi med att använda de pengar vi har. Så bokslutet har varit väldigt bra när man ser i pengar då. Men det jag faktiskt är mest stolt över i bokslutet här, det är ju sjukfrånvaro. Vi hamnar på så lågt som 2,9% i sjukfrånvaro för hela förvaltningen 2017. Och det är nog det lägsta jag har varit med på. Och det är lägst bland alla förvaltningen i kommunen. Och det ska vi vara stolta av att vi har fått till. Både chefer, medarbetare, men också den hjälp vi har fått från HR i det här arbetet. Det har varit fantastiskt bra, och hoppas att vi klarar att hålla den goda trenden här då på det. En annan viktig bit som vi har pratat om idag, det är ju den politiska organiseringen som kan beröra oss organisatoriskt. Vart fjärde år innanför vart val så tar politiken och ser över sin nämnda organisation, hur den vill leda kommun nästa 4 år. Och när jag pratar om den politiska organisationen, så är det ju nämnder, för exempel miljö- och samhällsnämnda, barn- och utbildningsnämnda och så vidare. Vi på teknisk förvaltning och serviceförvaltning tillhör ju utförestyrelsen, som är vår politiska led i det här. Innanför den här mandatperioden så ser man ju över bland annat om att ta bort utförestyrelsen, som vi är en del av. Och det här är ju en politisk process som kommer till att frångå nu, eller fortgå vill jag nog säga, nu på våren och mot sommaren då. Så innan maj månad så kommer nog kommunstyrelsen och fullmäktige, ska väl ta senast i juni då, beslut om hur den politiska organiseringen ska vara på det. Och det tittar vi ju framåt med spänning hur det här blir. I nästa fas så är det ju hur tjänstemännen ska organiseras. Om vi ska följa den politiska organiseringen, eller om vi har andra idéer, eller om vi ska vara som vi alltid har varit på det. Eller alltid har varit hur vi har varit de senaste åren då, på det. Så det blir ju en fråga mer ut på hösten där, hur det blir då på det. Men som sagt, att just nu pågår den politiska översyn då. Och det som är viktigt för mig att ta upp med enerchefen här, det är ju att vi ska vara förberett på vad som sker i kommunen då. För det är ju faktiskt så, vi ska fortsatt ploga gatorna 2019. Vi ska också levera fastighetstjänster 2019. Vi ska också hantera avfallet 2019. Så den biten kan man ju inte organisera bort. Men som sagt, det är den politiska organiseringen man ser över nu då. Vi har också pratat om vårt projekt Samla ledningssystem, som vi också trängde lite tid på och få projektet att sätta sig då på det. Men vi hade en god diskussion runt det med alla enerchefen på det. Och det är jag glad för att vi har den diskussionen. Nu på eftermiddagen så ska vi gå vidare med vårt projekt Feedback, som vi då börjar med på våran förvaltningsdag då, på det. Och vi ska också se på hur vi ska leda med hjärta på det. Så det vill jag återkomma med till er alla sen. Tack. Tack så då. Det låter jättespännande.